Här ska vi svetsa ihop en grej. Därför har jag lagt den i en spånhög. Ska bli en morotslossare. Men den som inte vet vad en morotslossare är får hänga kvar. Eller en lossare, den lossar allting. Jag ska svetsa ihop den nu. Sådär då. Jag håller på sen i morse. Svetsa. Jag ska välja en svets, ni kan få se i närbild. Jag har inte ens spika slaggen. Men i alla fall, så är det här då alltså en lossare, tror jag. Hoppas att den ska funka. Det är ett skogstål längst ner, sen är det fyrkantsrör som jag sätter tog på jordfäste. Ja. Nu åker vi och testa. Testar vi lite jord som jag vet är luckor eller vart potatis då. Och smyger. Vi kikar. Det gick ungefär en decimeter, 15 centimeter ner. Hallå? Va? Oj, jag såg. Oj. Men jag fattar så att de är så sjukt små. Ja, de är ju en tredjedel av vad de var tidigare. Ja. Men de är för tätt sådda, det är bara det. Men det är så konstigt hur vi sådde dem. Ja, i och för sig. De är mycket tätare sådda än tidigare i alla fall. Mm. Men sen tror jag, jag tror inte vi djupluckar det här. Jag tror också att det är bara 2 veckor senare än vad det brukar vara. Ja, och så torka. Och det vi har lossat här och ska skörda, det är svartrötter. Det får du googla, det är gott. Och i år hade vi väldigt små, men det har varit bra. Det ska bli regnigt här om några dagar. Ungefär en vecka ska det bli regnigt. Så att planen är att vi ska skörda klart det sista av kålen som vi har här nere. På näset som vi kallar det. För när det väl blir blött så kommer vi inte kunna köra mer i backen. Det är på gränsen nu. Så att vi har 4 lådor kanske med kol som ska upp. Så det går nog bra. Amanda gör sig tillsammans. Så här har vi tagit rödkål. Härligt. Vi ska även ta upp bastun innan det är för sent. Dubbeltrubbel. Vi åker upp den här. Så har vi kanske 2 lådor till. Plus kolrot. Så nu är vi klara. För i år. Det är kålrot, det är det sista vi skördar här nere. Förutom grönkålsplantorna, men det är ju inte riktigt skörd. Det är mer en omplantering. Så nu kan lyckas vi hålla uppe tempot med traktorn så vi låter den gå med
Chauffören Inge, som vi kallar han. Men i vissa delar av landet så är det extremt vad de har ätit. Kolla här. Här är lila morötter. Och här, alltså hela här var det ungefär 4 meter bädd. Kanske 15 kilo morötter. Resten var uppätet. För de verkar gilla lila morötter, sorken. Och bävarna som ligger här nu, det är för att de inte ska frysa ytan under natten. Det är väl samma lila tyvärr. Har du visat sork? Ja, exakt. Jag tänkte ha som clickbait. De jävlarna som äter upp vår skörd. Men det här är ju sorkarna, kolla. Det här är störet, men det här är sprucket också, så är det skitsamma. Helt plötsligt tar man upp en näve och så är alla så här. Uppätna, uppätna, uppätna. Och det känns som att om man vuxit i jorden så här då. Att de har ju ätit typ här, så toppen kvar här nere någonstans. Eller hur? Ja. Det är inte jättesällan som de har ätit en tugga här, en tugga där, en tugga där, en tugga där. Så tar man upp 20 morötter, typ 2 kilo. Så man måste bara slänga. Slänga mig till lådan. Men, ja, det är sjukt. Sork jävlar. Nej men, har sorken ätit upp de här också? Tok sorken. Åh, kolla. Nej men! Det här är väldigt manuellt arbete. Det tar ganska lång tid. Fördel med det här då. Vi har en hel del morötter som har stoppat direkt i låda. Då kan vi packa dem direkt i låda. Och, vi har ju ett gäng lådor som vi använder till jordskörd då. Samma runt om. Och nu med den här sista skörden. Då kan vi få vara i de lådorna. Tills vi har tvättat upp dem. Mer lätt hanterat. Men annars är det ju i såna här potatislådor. Som de är. Och morötter, de plastar vi insidan med en pallhuvudsplast. Och så fyller vi så att det ska vara ganska lufttätt. Inte 100% lufttätt, men hyfsat. Konvektionstätt, kan man säga det. Ja. Så här ligger morötter. De har kommit i alla storlekar. Men den här är väl i en speciell storlek. Jag har ju liksom storlek 10 i handskar. Här är jag stuckit mig på en spik. Det gjorde superont. Jag höll i ett gäng spikar med handen. Och så skulle jag liksom hamra på en av dem. Hamrade på fel som gick in i lillfingret. Och det dunkade liksom i hammaren. när spiken tog emot. Och nu gör det ont. Men det går nog bra. Ja, så vi har någon små bäddar kvar här. Det här är morötter som vi först och främst sådde för att kunna göra knippen tidigt på säsongen. Så då har vi gjort det här ett gäng bäddar. Men sen vart de ju långa och stora, så knipporna vart ju... Vi brukar alltid ha lite för mycket morötter, så knippes morötter. Nu är det en liten maskindans. Det var minusgrader i natt, så nu
varmkör vi traktorn. Jag har startat bilen innan jag gick upp och startade traktorn. Så kör jag in bilen i berg, stannar på vinterdäck. Flyttar fyrhjulingen, sen tar traktorn, kör ner grönsakslådor, eller moroslådor in i lagret. Tänkte jag visa hur bökigt och dåligt det är och våra planer för att fixa det. Och sen hämtar en till låda ner på landet som har stått där sedan igår kväll. Kör in den. Stänga det, sen ska vi sätta morötter. Börja packa för på söndag i julmarknad. Och på torsdag är det reko. Så att, traktorn värmer, nu tar vi bilen. Allting har startat hittills. Det är morötter som har stått under tak under natten, det är väldigt kallt. Då täcker vi dem med en sorts filt. Gick att ta med lådan som stod kvar ute i fält. Den hade lite fibervävar och annat över sig. Det var typ bara någon minusgrad. Här är ett problem på våran gård. Vi måste köra in lådorna hela vägen in i lagret med traktorn. Och det är lite trixigt där utanför. Det är en stödmur som man måste svänga in de sista metrarna. Och sen är en tröskel här ungefär 15 cm hög. Så det går inte att dra palllyftar över den. Det här är någonting som vi måste eller vill lösa närmaste åren. Tyvärr så är en del ledningar och grejer under här så det är svårt att bara gjuta en platta, utan våran plan är att fylla upp med sand eller makadam eller någonting och sen göra en plattläggning med trädgårdsplattor. Upp så att det blir samma nivå utanför som innanför, så vi kan ställa ner lådorna utanför lagorn och sen ta en truck eller palllyftare och dra in dem i lagorn. Då kommer vi spara våra dörrar, för just nu så är, som ni kan se till höger, kanske dörren är påkörd och det här är ju trixigt, det syns ju på lång håll. Jag tänkte jag skulle berätta lite mer om hur den är byggd. Vad det är. 100-100 fyrkantsprofil. De hade ingen tjockare än, jag tror att det här är 3 mm gods. Det känns lite tunt, men vi körde på det. Satt en förstärkning på insidan eller på framsidan. För att jag tänkte att trycket kommer vara på bladet bakåt. Och då blir det ju där det blir kraft utåt. Så då förstärkte vi sådär. Det hade säkert inte gjort någonting att förstärka på den sidan. Eftersom att det har blivit lite praxis att när man ska ner med den här backen. Antingen så ställer man sin fru eller sig själv där bak. Eller så backar man fram och tillbaka så här. Och då blir ju brytet på andra sidan. Så att det är väl kanske en modifiering vi ska göra här. Så fort jag har tid. bra. Någonting jag funderade mycket på, det var avståndet mellan balk och blad. Hur mycket utrymme man behöver. Morötterna är ju sällan över 30-35 cm. Och så behöver man lite för blasten, för man vill helst inte krossa dem med övre balken då. Så 45 cm vart det till slut. Och det är jag väl nöjd med. Behövs absolut ingenting mer för det vi gör i alla fall. 35 cm långa morötter är också extremt långt, det är sällan man har det. Så att så kan det vara. Här är vanliga plattjärn, 1000 och ett skopstål. Ja, ett helt vanligt skopstål. Så att, ja. Supernöjda med den. Skopstålet var det dyraste, metallen var väl, ja, jag vet inte, några tusen lappar. Men skopstålet köper man på 3 meters längder, så nu har vi 195 cm skopstål till godo. Kan vara bra till ett projekt. Men här kommer jag i alla fall med perrongvagnen full med grönsaker in till våran grönsaksbod. Som vi har en självbetjänings swishbod som är öppen hela veckorna. Men vi fyller på den på fredagar. Och så plockar man ihop som kund det man vill ha och swishar enligt instruktioner. Så här är det potatis, vitkål och morötter. Morötterna här är i plastpåsar. Vi har plockat dem direkt i påsen i landet. Så vi har ryckt upp morötterna i jorden, lagt den i påsen. Och det är jättebra för hållbarheten. En morot får ju sämre hållbarhet och smak för allt fysiskt våld den utsätts för. Så en morotsupptagarmaskin är bra, men inte så bra för hållbarheten när man odlar i sandjord i alla fall. Och här inne är alla grönsaker uppställda i en ställ, i SRS-backar och i de här lådorna som har potatisen som inte tål ljus från lampan. Då blir den grön. Ja, och så kylar det gott. Enkelt, enkelt. Det här var vårt enda kyllager ganska länge. Vi hade alla grönsaker här inne, bar in allting för hand genom den där smala, smala dörren. Staplade upp höga staplar och packade över 100 kassar.
åt gången här inne. Det var en bra, för man fick en bra logistikövning och har lärt sig väldigt mycket på att vara effektiv och snabb. Och det blir man ju när det är långt. Det blir aldrig särskilt långt att gå. Så vi packar fortfarande på samma sätt, fast vi har ett 8x stort lager. Så, det var allt för idag. Tack för att ni tittade. Kom ihåg att trycka på subscribe. Hejdå!